Idag tänkte jag att, från början så hade jag tänkt att i god tid före jul ge lite förslag till julklappar och så. Men det är ju passé nu. Men jag skulle vilja den här gången prata lite om våra böcker och sånt som jag brukar läsa. Och det är ju lite först att jag måste varna för att det här kommer ta lite längre tid än vad det brukar göra. För det är så svårt att fatta sig kort när det gäller böcker. Men det är ändå så att alltså, trädgården behöver näring. Och vi behöver också näring. Och böckerna är våra näring. Eller det vi läser, det behöver inte vara böcker. Det kan vara tidningar till exempel. Men av allting som vi har, för hela den här rattan, hela den sidan handlar om trädgård, mer eller mindre. Och de böckerna som jag oftast tar fram, det är de här, man kan se att den är nästan sönderläst, någon av de här. Jag har flera sådana, men för det tycker jag, har man bara en enda trädgårdsbok så tycker jag att man måste ha en uppslagsbok med växtbeskrivningar och så. Och vad man väljer, det är väl en smaksak. Eller så hur omfattande man vill ha. Men det, och egentligen behöver man bara en bra flora. Finns ju svenska också som kanske inte är riktigt lika fullständiga som de här engelska. Men sen så, och sen tycker jag man behöver en sån där allmän bok som typ Karin Berglunds eller Hanssons har gjort och Kristel och Palmstjärna har gjort. Det spelar ingen roll, man kan ju välja vilken man vill. Men en sån där allmän, jag brukar använda Karins ganska ofta. Jag tycker den är, ja, jag är van vid den helt enkelt. Så de här är de böckerna jag tar fram oftast i alla fall. Som ni ser, syns på dem. Har man sedan ett specialintresse, till exempel att man vill odla grönsaker, så finns det ju böcker om det. Eller om man är snöat in sig på dahlior eller på något annat, så finns det ju böcker om det också. Och det är klart, då skaffar man ju sig det om man är specialintresserad av någonting. Alltså Lena Israelssons bok om grönsaker är också något som jag tar fram rätt ofta. Inte för att jag är så bra på att odla grönsaker, men jag tror ju det varje år att jag ska göra det. Det är klart att de flesta informationen hittar man ju numera på nätet. Men jag tycker ändå att det är rätt bra med en bok som man kan gå tillbaka till och lita på lite. Så det tycker jag är viktigt. Annan sån där näring som man kan ha för sitt trädgårdsintresse kan vara att besöka andras trädgårdar. Mycket, mycket viktigt. Man lär sig så mycket av andras trädgårdar. Men man kan också gå till plantskolor. Till exempel så vi har ju nära till Sätas. Och jag hoppas att de aldrig slutar att göra sina kataloger. För de kan man använda som uppslagsbok. Lätta att ha i väskan och sådär. De tycker jag jättemycket om. Men man kan åka till Ulriksdal. Det är också oerhört lärorikt att gå där och titta. Man ska helst ha gott om tid och man ska helst inte ta med sig någon som har bråttom. Det är lite tips. Och är man på Österlen så tycker jag Åbergs. De gör tyvärr inga... längre inga kataloger. Det är synd, för jag tycker mycket om katalogerna så jag kan återvända till dem. Och det är samma sak med Runobergs. De gör heller inga papperskopior på kataloger. Men det är kul. Kataloger är kul. Och jag har gamla kataloger, eller vi ska jag säga kanske, som är sedan sekelskiftet och 1800-talet och så. Och vi hade någon sån där engelsk historiker här. Han blev eldologer, så han fick lite dubbla kopior vi hade. För det tror man ju, man tror ju inte att det här ska bli någon värde av. Men det är intressant att se. Vad odlade man på, ja, för länge, länge sedan? Och vad sålde man och så vidare? Det är ganska intressant. Experimentalfältets kataloger till exempel. Roligt att läsa. Men sen så finns det ju tidningar. Och den tidningen som
Alltså Olle är ju lite grann, han insisterar på att vi ska prenumerera på en massa tidningar och jag hinner inte läsa det vi får, mer än några stycken. Och då är det The Garden, den brukar jag läsa. Nej, nu kan jag ju visa The Garden då. Det här är Royal Horticultural Societies. Den är inte så snygg, men det finns en hel del som man kan ha användning för att läsa, tycker jag. Så den brukar jag läsa. Jag läser ganska mycket ordentligt Gardens Illustrator. Vi har faktiskt alla numren från de började. Ge ut dem. Och där är både matnyttigt, det är snyggt och det är rolig läsning och så. Men det är ju tyvärr engelskt. Det är lite synd för villkoren är lite olika. Så då brukar jag ta till Trädgårdsliv som är en svensk tidning som jag tycker om. Jag tycker om hur den är upplagd. Och vad det gäller alla tidningar så kan man se vad är trendigt just nu. Så länge har ju Piet Odolfs lite lila, lite rufsigare planteringar. Ni har kanske varit på Enköpings trädgårdar och tittat på hans anläggning där. Det är förresten hans första internationella uppdrag. Men sen har han ju designat trädgårdar över hela världen. Men i alla fall, där kan man, i tidningarna kan man då se lite grann vad som är modernt och så. Och i Trädgårdsliv skriver Kristel om miljö och så. Hon är väldigt, Kristel Kvant är väldigt engagerad i det. De är roliga, de artiklarna är mycket roliga. Och det är också en sån där trend att man, som tur är för mig, som är intresserad av småkryp och så. Jag gör ju ganska mycket sånt i ateljén. Så är ju det har ju nästan blivit. Alla är intresserade av att trädgårdar ska göra nytta miljömässigt och så. Men sen får vi en massa andra publikationer. Och jag måste ju säga att i bästa fall bläddrar jag i dem. I sämsta fall inte ens det. Så det är lite så. Den här hade vi som prenumeration ett tag, The Twin, som är en holländsk tidning. Och Göta Petter, vilken elegant tidning. Nu talar inte jag holländska så jag kan inte läsa den. Men jag vet inte hur matnyttig den skulle ha varit. Jag vet inte ens om den finns kvar. Den var ganska dyr. Så den släppte faktiskt Olof. Men om ni har några tips på, jag skulle väldigt gärna vill jag ha en tysk tidning som är intressant. Kanske en fransk kan jag stava mig igenom. Jag tror jag skulle klara de språken men holländska klarar jag inte. Ja, jag får väl nämna Hortus också som Olle tycker jättemycket om. Som är mera att läsa än se på bilder. För det är ju faktiskt så att tidningarna är roliga för att de är väldigt fint illustrerade. Men måste erkänna att jag hinner nästan aldrig läsa. Men om jag gör det så är de ganska bra. Rekommenderas. Jo, det här, alltså generellt kan man ju säga att vi har ju som jag sa väldigt mycket trädgårdsböcker. Och mitt intresse har vuxit på mig. Men här kan man se, alltså det här är en av de första trädgårdsböcker jag läste. Vita Sackville Wests Garden Book. Och den är upplagd precis som så många andra. Den är upplagd månad för månad. Det är nästan, ja, det är väldigt, väldigt vanligt i alla fall att man gör så. Och det är väl naturligt, antar jag. Men i alla fall, här kan man se hur lite jag kunde när jag började läsa. Och faktiskt också hur sugen jag var på. Jag visste inte ens vad papaver var. Jag visste inte att det var vallmo och så vidare. Hur ska man kunna veta det? Så här kan jag se hur lite jag kunde och hur sugen jag var på att lära mig. Så jag har mycket anteckningar i den här boken.
jag går aldrig tillbaka till den nu. Jo, kanske skulle jag göra det. Men jag har i alla fall inte gjort det. Generellt är det ju så att ju mer man kan om något, desto intressantare blir det ju. Och det spelar ingen roll om det är skidåkning eller om det är trädgård eller om det är golf eller vad det är. Men ju mer man kan, schack är ju så modernt nu med den där filmen förresten. Men i alla fall, ju mer man kan om någonting, desto intressantare är det. Så knocka inte de här latinska orden, för de betyder ju någonting. Står det att någonting, att blomman har ett tillnamn på Alba till exempel, betyder det att den är vit? Eller står det till exempel Sylvestris, betyder det att den växer spontant i skogen? Ja, ni har det där gamla vanliga med tussilago, som tussi betyder hosta, det vill säga den här medicinalväxt för som man använt för hosta. Så det är jättekul. Och jag har ju den här boken som handlar om latin. Jag har flera stycken och de är ganska korkade och uppställda, om jag får säga det. Men jag har en som jag tycker väldigt mycket om, som jag har fått av en latinkunnig vän. Men annars så har jag sorterat böckerna lite grann efter vad de handlar om. Så florerna är först och sen kommer lite historiska böcker. Och också sådana här saker som till exempel Lars-Åke Gustafssons rosbok. Den får man bara inte missa om man är det minsta intresserad av rosor. Då måste man ha dem. Så förnämligt uppställda och så förnämligt organiserade och innehållsrika. Jättebra böcker. Och det finns flera sådana. Jag nämnde Israelssons grönsaksbok till exempel. Och så. Det finns några som jag tycker, ja, de är föredömligt gjorda. Just nu så har jag haft framme ganska många som har att göra med vinter, menar jag. Trädgården på vintern, eftersom det är vinter nu. Och Marjorie Fish är någon som har skrivit om trädgården året runt. Men jag har i alla fall inte hittat någon svensk bok om vintern. Och det är ändå en rätt påtaglig tid i Sverige. Så det är lite konstigt. Jag har faktiskt till och med frågat ett bokförlag om inte jag kan få skriva en sån bok. Men de var inte intresserade. De tyckte det var för smalt ämne. Men det skulle vara kul, för jag tycker att vårt förhållande till vintern är annorlunda. Det är inte bara lite frost på buskar och träd. Det är ganska mycket som ligger. Det närmaste man kan komma om man ska läsa om trädgården på vinter är väl Hannes Arenströms Vårblommor, tror jag den heter, eller något sånt. Han nu skriver ju så lockande och så skojigt. Det är roligt att läsa hans böcker. Här har jag lite äldre böcker, antikvariska böcker kan man säga. Och jag sa ju förut att det finns inte så mycket böcker om trädgården på vintern. Och så har jag faktiskt glömt att den här är på tyska. Den heter Blumengarten im Winter och den är ganska lättläst, förutom att det är frakturstil. Alltså det är ju så här, va, att de här gamla böckerna, de är rätt omständiga när de ska skriva om någonting. Jag tror de är överlyckliga att de äntligen ska få skriva en bok, och de tänker minsann inte fatta sig kort. Men hur det nu än är med det, så har det varit rätt roligt att läsa några av de här, till exempel den här som handlar om vad man kan driva för blommor på vintern. Och det är lite gulligt, för det står att du behöver inte ha en drivbänk eller ett orangeri. Du kan göra det i ett söderfönster, det tycker jag är lite gulligt. Sen står det då hur man kan driva till exempel auriculer och hyacinter och lite andra växter. Alltså det är väldigt intressant att se. Den är skriven 1731. Och det är ju rätt intressant att tänka att vad odlade man på den tiden? Vad var rimligt och vad var intressant att driva till exempel? Så att på det viset tycker jag att det är kul att läsa det. Och det också, ger också en del
förslag hur, vad man kan använda för jord och så vidare. Så det är kul. Det finns ju flera. Det finns ju till exempel den här koleri som är också upplagd precis likadant som jag sa förut med år efter år. Den här, den första boken skrevs redan på 1500-talet, men den här är skriven 1683, eller det här upplagan ska jag säga. Och den är då en översättning. Det är ganska vanligt att man tog en tysk trädgårdsbok. Inte vet jag om de hade mer resurser. Nej, jag vet inte varför. Men ganska många av de svenska böckerna är översättningar mer eller mindre. Så den här är översatt av en präst som heter Isacco Ericci. Och han var präst i Östergötland. Och han har skrivit själv att han har förbättrat texten. Försvenskat och förbättrat texten. Det är lite gulligt. Men den följer också månad efter månad, lika omständig den. Så det börjar med, de var ju präster, både Colerio och han. Det börjar med att i januari så omskars Jesus. Och så fortsätter det med att i januari ska man hugga veden och man ska se om sitt fähus och så vidare. Och det handlar om att, alltså den heter ju hushållsbok. Och ingen av några är lite mera, handlar lite mera bara om odlandet. Men ganska ofta så är det här böcker som ett lite större hushåll hade för att få lite råd om hur de ska sköta sitt hushåll. Så det är både vad de ska så för sädeslag och vilka fiskar som är lämpliga att göra olika saker med. Det står om hur man ska behandla jordlopper och allt möjligt. Den är ju en total bok. Han beskriver ju också hur man observerar väderleken. Det var ju fullständigt avgörande, för det var ju så man kunde förstå hur det skulle bli med skörden och så vidare. Eller hur lyckosamt fåren kommer må och så vidare. Va? Så att jag förstår ju att det var väldigt viktigt att titta på. Och då tittar de inte bara på hur vädret är, utan de tittar också på vilka fiskar som är vanliga. Vilka fåglar som visar sig när och så vidare. Så att genom läsningen av en bok från 1600-talet så kan man förstå Vad som var viktigt, alltså hela livet på 1600-talet. Så det gör ju att det är roligt. Men jag kan inte påstå att det här är böcker som jag tar fram stup i kvarten och läser. Men att ha läst igenom dem är ganska kul om man orkar. För som sagt, de är ganska omständigt skrivna. Av alla våra trädgårdsböcker så det är lite fånigt att välja en, för att det är så olika från gång till gång eller vad man är i sitt trädgårdskunnande och så vidare, vilken man väljer. Men skulle jag välja en så är det den här lilla rackan. Och det är Gustav Linds Stockholms trädgårdar. Och den har vi köpt och fått rekommenderad av Tommy Fransson, som tyvärr inte längre driver sitt trädgårdsantikvariat. För han var väldigt rolig att prata med och väldigt kunnig och har lärt oss väldigt mycket, både Olle och mig. Men den här beskriver ju då svensk trädgårdshistoria i allra anspråkslöst och trevligt. Det handlar också jättemycket om olika trädgårdsmästare. Till exempel Björn i Björns trädgård, bara en sån sak. Kul att veta. Men annars vad det gäller trädgårdshistorien, nu ska vi se, vad har jag den? Jo, den är här. Det här är Penelope Hobhouse, man behöver ju inte bara hålla på med gamla böcker. Penelope Hobhouse trädgårdshistoria. Jag vet att hon har gjort en reviderad upplaga nu, men jag tror inte den är översatt. Den här är ju på svenska. Och den går tillbaka till Eufrat och Tigris och hela vägen fram med trädgårdshistoria. Så det, om man är intresserad, så är det ju väldigt intressant att se vad bakgrunden till våra trädgårdar är. Likadant så tycker jag jättemycket om den här. Det är Kristel, nej vad säger jag, det är Åsa Arlands
den osynliga handen som handlar om trädgårdsmästare. Alltså hon beskriver trädgårdarna från trädgårdsmästarnas vinkel. Och det tycker jag är jätteintressant. Bra bildmaterial och så också. Den är rolig att läsa. Jag tror det är hennes doktorsavhandling. Det är kul. Men det finns väldigt många om trädgårdshistoria. Sen har den här har jag också haft väldigt stor glädje av. Historier om blommor av Sanna Töringe. Det är liksom en blandning av myter, växtbeskrivningar lite grann. Men historier om blommor helt enkelt. Vad man har skrivit om dem och vad folk har skrivit och använt dem till och lite sådär. Den är rolig, men å andra sidan skriver jag alltid Sanna Töringe väldigt lockande. Så den är kul. Och det finns många i den genren lite grann åt det hållet. För det här är ju en blandning. Är det en trädgårdsessä eller är det en historisk bok? Den är lite blandat. Nu är det ju så att jag sa att jag har försökt att sortera mina böcker. Men tyvärr är det så att de som skriver böckerna, de har minsann inte tagit hänsyn till mitt system. Så att de flesta böcker, de platsar både här och där. Så är det här egentligen, det här är Harriet Hjorts, heter Blomstervandringar, lite äldre. Och det ser man fantastiskt fina illustrationer av någon som heter Kai Bäckman. Och det är ju så att det varierar ju beroende på vad tryckkonsten kan. Så de här riktigt gamla böckerna är det ju väldigt lite bilder i och så vidare. Och den här, de är väldigt älskligt gjorda de här bilderna. Men de är ju inte högljudda och gapiga på något sätt. Men den gör likadant. Den följer året med olika växter och så. En liten söt bok som jag tycker har varit rolig att läsa. Ska vi se, vad har jag mer? Alltså, man kan ju bara inte prata om trädgårdsböcker utan att man nämner Karin Berglund. Alltså, nu, hennes böcker är typiskt så att de är svåra för mig att sortera. Men jag skulle säga att trädgårdsessäer för det mesta. Men inte alltid, för hon har ju gjort den där stora trädgårdsboken också, så att inte bara. Men alltså, är inte hon den roligaste vi har som skriver om trädgård? Allt som hon skriver är jätteroligt och vi har många böcker, så jag vet inte vad jag skulle välja. Det var en gång en trädgård, Längtans blommor, vad har vi mer? Liv och, vad står det? Ja, hon har skrivit så himla många så att jag vet inte vilken jag ska välja. För de är bra allihopa. Så Karin Berglund är ett säkert kort om ni till exempel skulle vilja ge en julklapp till någon. Finns säkert att köpa på antikvariat om inte annat. Sen har vi ju en hel del böcker, eller det skrivs en hel del böcker ska jag säga om... specifika trädgårdar. Jag nämnde Vita Sackle Wests Sissinghurst. Och det finns många. Det finns Marjorie Fish har skrivit om jag tror den heter Gardening with Harold. Ganska kul, för hon beskriver om hur hennes man har ingen förståelse för hennes poetiska sätt att ha trädgård. Vad heter den? East Lambrook heter den. Så hon har skrivit väldigt många ganska trevliga böcker tycker jag. En person som ni skulle kunna glädjas åt att läsa tycker jag. Men det är ju så många och det är ju en tillfällighet vad jag har råkat stöta på. Det betyder ju inte att det här är de bästa böckerna i världen. För det är bara att de har kommit i min väg. Så det finns säkert bättre och det finns säkert andra. Den här har vi köpt på någon loppis, A.S. Sunesson, Törna och Konvalj. Och det är en av mina favoriter faktiskt. Han kanske är lite surgubbe. Han var stationsmästare i Bankeryd i Småland.
och hade en trädgård. Och han skrev artiklar egentligen i tidningen Täppan. Åh, vad jag skulle vilja ha en sån tidning. Det har jag aldrig sett att det ens säljs någonstans. Det hade varit jättekul. Men om man skulle spara allting skulle det bli väldigt mycket grejer. Så det är väl bra att det inte gör på sätt och vis. Men de kunde ha sparat några exemplar av Täppan till mig. Det tycker jag nog faktiskt. Han har skrivit till exempel om spaden och krattan och hackan. Och det är, ja, det är lite sådär skojar om trädgårds, mindre erfarna trädgårdsmänniskor. Men på ett trevligt sätt. Och han beskriver i stort sett hur hans vedermöde med trädgården. Den är jättekul att läsa. Jag är väldigt glad att jag hittade den på antikvariat. Det här är en modernare version av ungefär samma sak. Helen Dillon. Den är ju tyvärr på engelska då. Ja, vad ska man ta mer? Sen finns det ju, de har ju beskrivit sina egna trädgårdar. Så Piet Odolf har ju beskrivit Hummelo tillsammans med Anja, hans fru. Piet Odolf har skrivit många böcker och alla är väldigt användbara tycker jag. Men Lars Ring och Jan Rundgren har skrivit om sin koloniträdgård. Väldigt stilig bok med mycket bilder och intressant att följa hur de jobbar med sin koloniträdgård. En bra bok. Som jag tycker har varit rolig att läsa. Ska man ta med? Gertrude Jekyll, Manstead Wood. Gertrude Jekyll är ju legendarisk. Ni ser att vi har kanske lutat lite åt trädgårdar som skapades i ungefär samtidigt som vårt hus. Vi har lite mer litteratur om sånt. Men... Och det är ganska många som jag sa glider över mellan design och trädgårdsessäer eller vad man ska kalla det för. De glider emellan ganska mycket eller de beskriver sin egen trädgård men med utgångspunkt från någon slags hur man tycker att man ska utforma en trädgård. Och som jag sa, många är då kanske runt förra sekelskiftet. Så vill man läsa något som är lite modernare så är det här anses vara en bibel. Russell Page, The Education of a Gardener. Den är mycket bra också för den handlar om trädgårdsdesign. Och det är på riktigt så att säga. Va? Men med ett lite modernare stuk kanske kan man säga. Ja, vad hade jag den? Jag lägger den där. Vad ska vi se? Sen glömde jag att nämna att det finns flera böcker om italienska trädgårdar. Och det är ju ganska självklart. Eftersom sättet som man utformar italienska trädgårdar, kanske spanska också. Medelhavsträdgårdar kan man säga, är ju utgångspunkten för hur våra trädgårdar ser ut. Det här är Ann Laro som har skrivit en bok om italienska trädgårdar. Den omfattar ju inte alla trädgårdar, men den är väldigt bra uppställd tycker jag med kartor och bra beskrivningar på det. Så får man någon slags bild av det. Men det finns många. Det finns säkert andra som andra tycker bättre om, men jag tycker om den. Sen fortsätter det här borta i hörnet. Ja, för det första så är det då de här, som jag sa, Karin Berglunds och de andra. Och då har ju Karin skrivit en del kapitel. Lasse Krantz och Rune Bengtsson och andra har skrivit, som är specialister då, har skrivit om andra saker. Så att den är... Jag tycker den är bra. Men jag är van vid den, det kanske är det. För det finns ju som sagt... Marie och Björn Hansson har ju skrivit en bok precis på samma sätt med att de har kopplat in experter för olika
ämne. Men de är bra. Bra att ha. Har man bara, ska man bara ha en bok och inte fylla sina bokhyllor, då är det nog en sån och en flora, skulle jag säga. Men vi har ju då böcker om örter. Vi har alla plantkataloger som jag pratade om förut. Så har vi lite om sånt som är alltså insekter och skadeinsekter och hur man beskär och sådär. Det har vi också lite grann. Jag är faktiskt, alltså det är ju så här va, när jag tar ut en sån här beskärningsbok, se vilken jag ska ta. Om jag tar den här Alms till exempel, som jag gör ibland. Så sitter jag och läser på, jaha, hur var det nu jag skulle göra första året, andra året och så vidare. Sen går jag ut i trädgården och så ser det inte alls ut som de här teckningarna gör. Så sen får jag göra lite som jag tycker. Men det är min trädgård, jag får göra vad jag vill. Men den är bra på sätt och vis, för att det står vilka som inte ska beskäras alls och vilka som ska beskäras och så. Det gör säkert flera av de här beskärningsböckerna, bara för att inte jag har dem. Sen är det ju så att, nu har jag nästan inte pratat om, och jag kommer nog inte prata så mycket om det, men det här vi har en del böcker om saker som man har i trädgården som inte växer utan det andra. Skulpturer, urnor, staket, grindar, trappor och så vidare. Det här är Gertrude Jekylls bibel och den är från, ja, den är gammal i alla fall, från tidigt, jag tror tidigt 1900-tal, och den här, den har tryckts om väldigt många gånger. Så jag gissar på att det är svårt att hitta så mycket bildmaterial, för det här är från 1994 tror jag. Men den är bra, jag menar måhända att det är lite, ja, vad ska man säga, lite väl ambitiösa trädgårdar och tidstypiska förstås. Men det är ändå, man kan hitta mycket detaljer som är väldigt användbara och lärorikt att titta i. Och vill man inte ha en sån som är riktigt så, får jag säga, överklassig, så kan man kanske nöja sig med något annat som är lite mer affordable, som man har råd med. Det finns många sådana här böcker. Jag har inte hittat någon specifik svensk, tyvärr. Det tycker jag vi borde ha. Ja, vi har en om trädgårdstomtar, vi har någon om lusthus. Men sådär lite omfattande, det är antagligen rätt mycket jobb att göra en sån bok. Jag måste bara nämna att de här gamla böckerna har varit en stor inspirationskälla för mig som konstnär. Alltså hur de är upplagda, hur de är disponerade på sidorna och så, har gett mig väldigt mycket inspiration helt enkelt. Tycker väldigt mycket om hur de här gamla växtbeskrivningarna är gjorda. Det har jag tittat väldigt mycket på. Men jag har ju också haft utställningar där jag har utgått ifrån en av böckerna, Botanik för fruntimmer. Den som skrivit boken, ja, jag vet inte om de tror att folk är från Mars eller något, för det kan till exempel så stå att trådarna som går ner i jorden binder fast växten vid, så att den står stilla till exempel. Jag menar, det är rötter de pratar om. Den är ganska kul. Så jag har haft glädje också av trädgårdsböckerna för mitt arbete i ateljén, kan man säga. Men sen generellt kan man säga också att jag har tänkt mycket på att det som Peter Lundberg skrev på 1700-talet, det är samma sak som Karin Berglund och de andra skriver nu, kan man tycka. Men vem orkar läsa de här böckerna? Alltså, böcker behöver en modern språkdräkt. Så det är lite roligt. Det här lilla rackan, den är från, nu ska vi se. Den är från
1803. Och den handlar om hur man odlar grönsaksväxter. Kapitel efter kapitel, det är inget fel på det. Jag menar, hur gör du när du sår morötter och hur gör du med kålen och allt det där. Ganska mycket om kål, för det var ju en viktig grönsak. Men vill vi läsa om grönsaker i den här lilla boken? Nej, jag tror inte det. Vi vill nog läsa Israelssons bok som har illustrationer och som talar dagens språk. Det är en sån bok vi vill ha. Efter att ha funderat på mina egna trädgårdsböcker och vad jag själv väljer att plocka ut, så frågar jag några av mina kompisar som håller på med trädgård, inte med någon genomtänkthet utan lite hastigt sådär, vad de väljer. Och jag tänkte jag kunde läsa för er vad de har svarat. I sanningens namn läser jag inte ofta trädgårdsböcker, fast jag borde nog. Några av dem som jag har och kollar ibland är Kvant Palmstierna, vår trädgårdsbok, Karin Berglunds blombok, rapport från en trädgård, P. Greenwood, 2000 praktiska råd och tips för din trädgård. Sen har jag en bibba, inspirationsböcker med teman som vatten och rum i trädgården och växthus med mera, som jag mycket sällan läser. Kram, Annie. Så svarade hon. Och någon annan svarade så här: förutom svenska klassiker såsom Karin Berglund och Lotte Möller läser vi gärna om The Ivington Diaries av Monty Don. Det är en tjock och härlig trädgårdsdagbok med mängder av växtporträtt och praktiska tips. Det fördjupar vår kärlek till trädgården. Hälsningar Lars och Jan. Och sen har någon annan skrivit: läste ditt mejl. Jag plockar ut Royal Horticultural Societies uppslagsbok. Det var den som jag visade förut. Och Ros Gustafsson. Och så brukar jag ta fram Lars Ring och Jan Rundgrens bok Växtriket, som är en inspirationsbibel för kolonister. Och alla andra också. Kram Gill, så har hon skrivit. Och ska vi se, någon ytterligare har skrivit: vad roligt att du frågade. Just nu, för det hänger ju på i vilket stadium i sin trädgård man är, använder jag nog mest av allt Lars-Åke Gustafssons Rosor för nordiska trädgårdar. Den är så otroligt strukturerad och genomorganiserad. Man önskar att någon kunde ta vid efter Gustafsson och komplettera med alla nya rossorter som kommit och ordna in dem i samma system. Därnäst kommer nog Inge Palmstierna och Bertil Johanssons träd och buskar och Anton Nilssons våra äppelsorter. Trädgårdslitteratur som jag har njutit mycket av att läsa är Karin Berglunds böcker, till exempel Samtal i trädgården, och jag tänker på Linné, han som såg allt. Hälsningar Katarina. Så där ungefär har folk skrivit, bara medan jag frågar dem. Det är lite intressant, för man ser att det är vissa som dyker upp gång på gång. Och annat som inte jag känner till. Jag har inte läst Monty Don. Jag har sett honom på tv, men jag har inte läst honom. Thank you.